Hej bloggen, en vanlig måndag. Skulle någon av oss säga till, då skulle jag jobba. Han har tröttnat på att funka. Vi vill tjäna pengar, eller hur? Ja, vi vill tjäna pengar, men vi måste ha en sponsor eller någonting. Vi måste... Till exempel... Din sko kanske. Även. Vi måste i alla fall bli nära vänner med Kissy Kimsa, Blondinbella, kanske gaybloggen. Men Amanda var det kanske. Tror du det finns något annat sätt för oss att tjäna pengar? Liksom, folk måste ju veta om oss. Klä av oss eller något. Nej, alltså jag tror inte att nakenhet är den bästa vägen. Då kan man ju typ vara med i Paradise Hotel. Men... Ja, man ska vara sig själv och det är vi. Men jag vet inte hur vi ska komma ut med det. Mm. Kanske få hänga upp lappar i skolan eller något. Ja. Vet inte. Det är svårt det här livet. Vad tror du då? Jag vet inte.